Ja, innan vi börjar så ska jag bara presentera Sveriges längsta människa! Hallå där! Mitt namn är Robert Wadlow och välkomna till ett av Sveriges mest älskade program, 100 höjdare, världens roligaste... ögonblick! Kan vi få en applåd? En applåd till för den här dramatiska entrén. Filip har praoat hos stuntkillen Johan Thorén i 4 veckor inför det här, så han är oerhört. Gjorde ont i knäna? Nej, lite ont gjorde det. Olof Palmlöv. Hej, samhällssatiriker på er själva. Heter du Olof Palmlöv? Ja, jag döpte det, men det står inte det på lägget. Det var länge sedan. Utan där står det Olle. Ja. Vi tänkte ju bara återknyta. Vi känner ju varandra rätt bra privat här. Det blir så att man jobbar med media så är det ju faktiskt jävla mycket... Vad fan säger man? Ankdam kallas det. Ankdam kallas det, just det. Och Fredrik gifte sig här om helgen. Hur mycket minns du av den festen? Jag minns fram till ditt tal ungefär. Det var kanske klockan 10:30 på. Var det någonstans där du somnade då, mitt i Filips tal? Ja, det var rätt segt faktiskt. Ja. Det var det. Men det var känslosamt. Ska vi gå rakt på listan? Ja, vi pratar idrott här, ska vi inte bara fortsätta med det? Första klippet handlar om idrott eller någon slags avart av detta åtminstone. Plats nummer 90! Plats 90. Hugo Rodriguez deltar i sommar-OS efter 4 års intensiva förberedelser. Monsieur le roi, attention. Qué mal esto. Estaba chueco. Är Stefan Holm den idrottsman som man minst tror kommer att gå upp när karriären är slut? Ach, mich mal. Willy Bob. Ich hab Willy Bob. Plats 89. Radiosportens Mats Strandberg läser veckans lottorad. Den rätta lottoraden. Spetsa pennorna. Rätta lottoraden alltså. 1, 8, 1, 3, 1, 6, 1, 7, 3 och 3, 3, 4. Vi tar om den här lottoraden med Strandberg, tror jag. Vi har kommatecken mellan. 1, 8, 1. Nej. Ska vi se. Är det fel på rad? Nej, så här ska det låta istället. Vi tar om ett alltihopa. Ni glömmer vad ni har hört nu. 1, 8, 13, 16, 17, 33 och 34. Det är ju väldigt kul, måste jag säga. Jag tycker det intressanta är att den här mannen... Vem är det? Alltså, Mats Strandberg känner vi som... kan lite om sport, så är han ju ganska känd. Jag såg du tittade på mig först och sen så flackade du bort med blicken. Ja, jag ska rädda er här. Så han är ju då alltså radiosportens tennissnubbe och pingisnubbe. Ja. Och allmänna tomte kan man väl säga också. Men vem är den andra killen här i studion? Det skulle kunna vara... Roger Burman? Nej, inte Roger Burman. Dagge Malmqvist kanske. Låt säga att det är Dagge Malmqvist. Det roliga är ju att han... Han är ju väldigt tillrättavisande när han säger Mats Strandberg. Han tissar väl på Mats Strandberg, mer eller mindre. Ska vi höra just i ögonblicket tycker jag när han tillrättavisar Mats Strandberg en gång till bara för att känna... Vi tar om den här lottoraden Mats Strandberg, tror jag. Vi har kommatecken mellan. 1, 8, 1. Nej.
Ja. Vilket triumf! Ja, att säga det här, ni glömmer vad ni har hört. Mats Strandberg betyder ingenting, han är på väg ut för det. Om Mats Strandberg är lite neurotisk och osäker så är det här spikar som slår in i skallen. Skulle det kunna vara så att Dag Malmqvist har satt på Mats Strandbergs fru och här är han stå... Nej, tvärtom menar jag. Mats Strandberg har satt på Dag Malmqvist och att det här är på något sätt revansch. Det är möjligt, men en möjlig variant är också att den här Mats Strandberg, han är nämligen imitatör också. Hävdar han själv. Han kör en show som heter, tror jag, 100 gubbar på 3 minuter och sånt där. Och lär vara helt värdelös. Så han kanske hade kört den för honom precis. Plats 88. Iraks informationsminister Mohammed Sahid al-Shahaf klargör att läget är under kontroll. We besieged them and we killed most of them. And I think we will finish them too. We crushed the forces in Saddam International Airport and we cleaned the whole place of the airport. لا وجود للعلوج الامريكان في مدينة بغداد. There is no any trace, no any existence to the American troops or British troops in Baghdad at all. أبدا. At all. And we cleaned the whole place of the airport. På något sätt blir det ju ännu roligare att det är 600 mikrofoner på det jävla stället framför honom. Att det är verkligen så här, folk har verkligen spänt sina öron och nu är verkligen så här, det här mannen, det antyder ju att den här mannen talar allvar på något sätt. Ja. Alltså det finns det här borde hamna högre upp. Det här är extremt roligt. Han ljuger ju så bra så i alla fall jag trodde att det fanns en risk att det var sant. Jag blev ju skraj. Han ser ju trovärdig ut, han Bagdad Bob som han ju kallar sig. Ja, jag tänkte där, först tänkte jag så här att det var fenomenalt bra för USA att den här snubben fanns som gick ut och sa att vi har rensat rent här. Eller fan vidimera på något sätt att de är helt sjuka i huvudet. Ja, men det jag menar var att först var det bra att det uppenbarligen fanns en clown i den irakiska regeringen, men sen samtidigt så väljer ju USA oftast att måla upp, eller de valde ju att måla upp USA som någon slags satan. Men den här Bagdad Bob-snubben, han gjorde ju dem mycket, mycket mänskligare på något sätt. Så jag tror att det här var ledigt att man började tycka ännu mer synd om irakerna på grund av Bagdad Bob. Men inte om de tackat Bagdad Bob för det, för han sitter ju inne nu. Du säger att han sitter i fängelse, jag är inte helt säker på att det stämmer. Nej, jag hörde någonting om att han fått ett jobb på typ så Abu Dhabi TV eller något sånt där. Så egen talkshow i Syrien. Det är ännu bättre rykte. Så att... Ja, jag vet. Men grejen är, det kan ju ändå vara så att liksom, exakt samtidigt som Saddam kröp ner i en spindelhåla och trupperna kom in och hittade honom med en Snickers eller vad fan det var, så skrev han på ett kontrakt för en egen talkshow. Han är ju liksom, någonstans byggde han sitt varumärke under hela kriget. Jag tänkte ju säga att han är lite som Peter Schiepen. Han bjuder på en show och ingen behöver betala en spänn för det. Så om nu inte Abu Dhabi TV en betalkanal. Ja, vem är Sveriges Bagdad Bob? Ja, det är ju Per Nuder naturligtvis. Vår nästa statsminister. Det flyger över huvudet på oss. Men det är han som talskrivare väl? Nej, han är minister. Han är finansminister. Kan vi få det där? Nästa plats på listan har mycket lite med politik att göra kan jag säga. Det handlar om en amerikansk tv-kanal som ska rapportera att R&B-stjärnan Jennifer Lopez håller på att spela in en video. Då går det galet! Fan vad svettig jag är på ryggen. Så. Är jag blöt här? Plats 87. Fox News-ankaret Shepard Smith rapporterar om en videoinspelning med Jennifer Lopez. J-Lo's new song, Jenny from the Block, all about Lopez roots, about how she's still a neighborhood gal at heart. But folks from that street in New York, the Bronx section, sound more likely to give her a curb job than a blow job or block party. Sorry about that slip up there. I have no idea how that happened. Curb job than a blow job or block party. Bloja or block bloja or block bloja or block. I have no idea how that happened, but it won't happen again. Har du hört vilka mäktiga efter varje inslag, vilka mäktiga sådana riktigt storbandsbumprar vi har i det här programmet? Skitbra, verkligen. Det lyfter lite grann sådär. Det här handlar väl, antar vi alla, med freudiansk felsägning, eller? Ja, eller alltså, jag funderar på om inte han är så pass proffsig, han är i alla fall en Fox News-snubbe som har planerat det här. För att han tycker att det är roligt. Du är riktigt konspiratorisk. Jag tror helt enkelt, det här är en snubbe. Vad tänker man, om man ska just använda ord med jobb, som han ska göra här. Och sen så ser han en bild på Jennifer Lopez. Det är inte helt sjukt att han då kommer att tänka på det här med blowjob. Nej, alltså, det är fullt möjligt. För er tittare alltså betyder avsugning då. Det kanske jag vet inte om det har textats tidigare.